igen. Jag tänkte jag skulle köra igång med lite brev och lite såna här grejer som jag har fått den sista tiden. Jag måste säga att det gör bra att ni håller på och textar dem, för nu fattar jag vad det står. Här är ett föredömligt, om man säger så, det är ett nytt ord. Kort brev som heter Mera Ronny Radio, målarna på Silander. Tack ska ni ha för målarna. Sen har jag fått ett så jädra fräckt brev som bara är så vällöst eller så görfräckt. Jag har fått en affisch på Kanissavän. Arnold Schwarzenegger, när han är, ni hör, en görstor affisch. Där han har en sån görstor, sån här k-pist på, eller vad fan det är för något, det är jädrigt fräck. Sen har han massa lera på sig för han har kamouflerat sig lite grann här på dagen. Han är görfräck och jag ska läsa upp det brevet jag har fått. Jag är så jädra glad så jag nästan börjar lipa nu. Jag börjar snart lipa. Hej på dig, hur mår du? När du har fått ett eget program i radion. Det har jag haft länge, har inte kommit på det förrän nu. Du frågar vad vi ville att programmet skulle handla om. Jag har tänkt på en sak. Du har inte pratat så mycket om Undas Bros raggare. Kan du berätta om det, till exempel hur många raggare ni är i ett gäng och sådana grejer? Jag tänkte jag skulle göra det lite längre fram i programmet. Ska jag snacka lite grann om vad jag är för, vad hur många vi är och sådär. För hur vi har lagt upp själva strategin när vi kör våra grejer. Sen är ett brev här som är så jättegott. Du kom etta på Glöstorpsskolans idollista. Tror fan att jag gjorde det. Vem skulle annars kommit etta? Det kom bara kanske lite gubbar efter det. Michael Jackson var tvåa. Så kan vi bara säga det att jag är så populärare än Michael Jackson. Yeah, yeah, yeah. Det är så bara så görfräckt. Här är ett nytt litet brev. Sen är tjena Ronny. Vi är två tjejer. Det är alltid brudar som skrivit med. 13 och 12 år. Ja. Imorgon fyller en tjej år som har skickat in ett brev till dig. Och du läste upp det. Hon heter Helena och fyller faktiskt 13 år den 25 oktober. Och vi vill att du ska sjunga Happy Birthday för henne. Och spela en rolig låt med AC/DC för hennes idol. Det är klart jag ska sjunga den, men jag kan inte just den. Men jag kan. Jag må leva. Jag må leva. Jag må leva ut i 100 år. Jag vill ska hon leva. Jag vill ska hon leva. Jag vill ska hon leva ut i 100 år. Och nu kommer från ett film, take a bite. Så det är som en vampyren som biter ihjäl en kärring. Den är för jävla fräck. Ah, har ni hälsat en mån tillbaka? I'm bored. It's a drag. Looking for trouble. Too bad. Professor of safety, down and lay. A big celebrity. He's got money to burn. He's all the rage. He's watching the P.I.T. Oh yeah, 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 yeah. Det är faktiskt ett jättigt fräckband måste jag säga. De där som jag spelade just nu. Den är rätt god den låten, den kan tjäna faction. Den är så jävla god. Nu är det så här att jag har läst en liten grej i tidningen. Jag råkade slå upp en tidning häromdagen. Och där var det en grej om Volvo. Du och att de ska göra en grej för att det är två. Den är så jädra fräck, fan vilken text jag fick till den. Yeah, det var Ronny Jönsson och Whitesnake som spelade Jävla City med mig för den lille goe Marie i Älvängen. Vet inte, jag kanske kommer förbi och tar det på någonting någon gång. Nu ska vi dra vidare i den här showen. Det är så här varför jag är deppig idag. Jag är så jädra deppig idag. För jag ska inte få gå hit egentligen, för morsan. För hon tycker att jag spelar så dålig musik. Så sa hon så här idag när jag skulle gå hit den här. Ronny, Ronny. Ja, vad är det nu? Jag har inte tid, sa jag. För jag måste dra iväg. Jag ska iväg till radion och göra ett görefterprogram med hårdrock och lite goda grejer. Med lite text mellan. Ronny, Ronny, kom hit. Du måste tala med mig. Yeah. Så pratar hon, fan. Jag hör direkt på hennes röst. För det låter så här på slut på alla. När hon är färdig med min. Det låter så här. Yeah. Låt oss vända gång så jävla tjötig kärringen. Fast hon är god, fast hon är tjötig. Fast hon är tjötig, när hon är tjötig tycker hon är så jädra tjötig. Jag blir så förbannad på henne. Så jag sa, vad är det nu, jag måste dra iväg, jag måste åka nu. Bilen är sönder, jag måste ta vagnen in idag. Då säger han bara så här, du får inte åka dit om du inte lovar mamsingen. Så sa han så här, du får inte åka dit om du inte lovar lilla mamsingen. Att du ska spela Peveri. Vad fan säger du så? Vad heter han? Peveri. Hittar han Peveri?
Vad är det, dansk eller peru? Kan vi fan inte märka hitta peru? Vad är det för någonting då? Så jag gick hit och den där kunde komma fram till det var den här jävla Pavarotti. Så jag måste säga att alla ungdomar som har med till Idol, kan ni sänka radion eller gå ut i köket? För det kommer få, ni kommer fram och få en skräckupplevelse som inte har denna världen. Jag är övertygad om. Morsan, till dig mamma, spelar jag nu, lilla gosingen, spelar jag nu Pavarotti. Kör igång tekniken, jag kommer ut. Åh fy fan, det hörs direkt när jag dör. Nej men lägg av. Åh fy fan, vad har han satt sig på? Man kan inte sjunga normalt. Nej men morsan, vad fan har du gjort med mig? Jag kommer inte kunna höra ett program till efter detta. Detta är näst sista programmet. Och åtminstone har varit sista så jag har kunnat dra ifrån stan. Det här är ju fullkomligt värdelöst. Stande! Fan, det låter ju för fan som en farfar spikar sig på tummen. Nej men vad fan har du gjort morsan? Du skulle ha sagt, jag trodde att det kanske var vikingar eller någonting, att det lät åt det hållet, men detta låter ju bara urjävligt. Vad är detta för någonting? Var det detta du var lyssnade på Skandinavien? Som du tog, som farsan blev så förbannad för du tog halva månadslönen för honom för att betala en biljettjävel till. Morsan, jag stödde dig den gången när han skulle slita till dig. Jag sa så här, farsan gör du det så åker du på en propp för jobb. Du ska inte röra morsan för morsan är vår helgedom. Hon är våran största grej som vi har i hela familjen. Du ska inte röra henne. Men om det var detta så hade jag slitit till dig och vet att det lät så jävligt så hade du fått en smäll av mig. För det var det jävligaste jag hört detta. Måste jag spela hela den här morsan? Du kan ringa in och säga jag måste spela hela detta. Åh fy fan. Ja, han låter inte klok. Det påminner mig fan om när vi åkte virvelvind och Vivi var med. Då lät hon så här. När vi åkte virvelvind på Liseberg. När det gick som fotat och låter hon här. Så låter det fan om inte klokt detta. Men okej, jag kan väl säga så jag kan väl inkludera alla käringar som inte gillar det här programmet. Så kan de höra på den här gamla låten. Så kanske blir lite populärare och se. Lass om det ni vill höra hela dagarna. Sån här jädra segermusik. Det bara låter, det låter, ursäkta uttrycket men det låter faktiskt röva. Jag ber om ursäkt men jag kan inte komma på ett annat ord för det låter fan med röva. Det låter helt värdelöst att göra detta. Stäng av detta, nu skiter jag om att du får skit nästa gång. Pavarotti. Ja, det lät fan med som en påva med rötti. Ja, ja, då ska vi se, där var vi. Då ska vi se var vi var någonstans i programmet, om man säger så. Men det, måste vi få igång detta? Fan, jag blev sned och körde den grejen. Men i alla fall, jag ska se här vad vi ska köra. Jo, just det. Vi måste köra, jag har klarat detta. Vi måste köra en hårdrockare till efter detta. Fan, ska jag aldrig göra det här programmet? Pavarotti. Och nu äntligen, nu blir man lugn i hela kroppen. Det var en jädra tur det då. Här är det till morsan, för du kan du jämföra. Pavarotti med Magnifo! Ja. Fy fan vad gött det är, vet du. I want you, I need you, I want you to be my tonight. You need me, just tease me, use you up and throw you away. Yeah, det var skönt, vi kom igång igen fan. Nu kan ni komma ut ur skrubbarna ungdomar. För att nu är vi klara med den här kassemusiken. Jag skulle berätta en grej för idag tänkte jag. Därför att det är snart jul och såna här grejer. Och vi har oftast jul hemma hos oss också. Fast vi har inte så... Vi tänkte jag skulle berätta om våran jul. Vara med för det är så jävla roligt. För att det är den roligaste högtiden vi har. Det är enda gången som vi är samlade hela släkten. Och farmor är med och brukar sjunga den här Adamsäpplets julsång tror jag heter. Det handlar om en... Ja, det är ohelgenatt och alla det. Så det går så här gången. Det lät som han förut. Jag vill lite dra in det samtalsämnet igen. För det lät som han förut. Fast farmor sjunger med men lite mer sån här vibratron. Alltså, det darrar med på stämman. Det blir så här... Frälsning åt... Hon är lite halvreligiös farmor på just på jul. Annars så skiter hon i Gud. Men just på jul så är hon jädrigt religiös. Då tror hon att Gud föddes den dagen. Jag har försökt förklara för henne genom att slå henne i huvudet då. För hon gör ju ingenting. Så slår jag henne i huvudet så att exempel Gud finns inte betyder det. Så exempel va. Så det kan bli rätt långa samtal. För hon tror att Jesus som tyckte var så tjabbigt av han som spikade upp honom på korset. Men jag säger farmor, det är inte det som är jul. Tomten är jul. Det är när tomten kommer så själva julen börjar. Men då brukar jag börja säga vid tre. För då går jag upp halv tre ungefär lagom till Kalanka. Så jag brukar ligga i kalsipporna och kolla Kalanka där och sådär. Och käka lite chips och sådana grejer. Då. Men då får jag gå upp. Jag brukar runda två kvartingar. För farsan han blir så jädra packad. Han går upp redan klockan åtta. Annars går han aldrig upp så tidigt när han är ledig. Men just på jul för han vet att jag och Reine kanske tar lite tutingar och hans
hans flaska. Han är görad den här på jul för att han ska vara så jädra snäll. Så kommer han in så här vid 8-tiden till mig och säger han här: hallå, har ni läget? Är det gatt i dalen? Ni kommer snart lille tamten in till dig och ta dig. Och han håller på hela jävla dagen, säger han. Ni kommer snart tamten, han är inne kanske 7 gånger på hela förmiddagen. Jag säger, lägg av nu, fucka. Jag vet, man kommer inte för klockan 6 efter vi äter gröten med mandeln i. Som du får varje gång. Så du är ju fan med den värsta bigamist som finns. För att det du säger att den som får mandeln ska gifta sig. I så fall skulle du ha gifta 80 gånger snart, fan med gubbe. Men du har bara varit gift med samma käring hela tiden. Så du håller inte ditt jävla grej om att man gifter sig när man får mandeln. Men i alla fall, då kommer jag upp dit, va, och då är det så jävla segt, för jag tycker så här, va, det är så jävla roligt med tecknade filmer och såna här grejer, va, man kör tecknade film. Så då kommer det med, så fort den här jädra lady och löfter den här jävla cocky spanielhunden, som var, jag hatar cocky spaniel, en gång när jag var på posten, så var det en sån här, då skulle jag var en cocky spaniel inne på posten, det var då jag fick mitt hat mot cocky spanielar. Då var det så här, då jag, skulle jag bara gå fram, för den var så liten och söt, tyckte jag den hunden, så gick fram och så säger, hallå lilla hunden, vad heter du då? Är du en liten fin vussimufsibufsing idag? Så skulle jag sticka fram handen då, och då högg den fan med av, nästan av fingrarna på mig. Så jag sparkade till hundjäveln. Ja, det gjorde jag faktiskt. Det kan inte jag hjälpa, men det gjorde så jädra ont. Jag gillar djur, men det gjorde så jädra ont i fingrarna. Sen den kan jag se det jävla lejdelöfsen. Det är så jädra värdelöst. Men morsan, vet du, så fort den bara käkar jävla spaghetti med köttsås, då bara blir så här ena. Sen sitter hon fram och hulkar. Hon kan inte ens se tjuren Ferdinand. Då är det kört, vet du. Då får vi ta fram hela botstuken. Vi har sån här pappersduk här. För hon grät sönder 3 stycken juldukar. Bara, det bara var flöt i hela jävla vardagsrummet, tyckte jag. Och farsan somnar varenda gång när han säger så här: nu kommer snart tjuren Ferdinand. Nu kommer han, väntar 380 dagar som det är på ett år. Väntar han på att den jävla tjuren Ferdinand ska komma. Varje år somnar han innan han har kommit. För han är så jädra full. Han är inte klok över. Sen kommer med själva julen, när det ska vara själva när jag är, så när det, ja, det är det fräckaste alltid. Bara säga på, ja, då vet man att när det ska börja, säga va. Ja, farsan ska nog ut köpa lite cigaretter nu, börjar han ut. Då bara jag och Reine tittar på vad han undrar. Ja, nu är han orderförkalkad. Och då går han iväg ut, och så har han varit ute i 30 sekunder ungefär. Då kommer han in med en jävla buttrycks plastmask på sig och samma kläder som han hade när han gick ut. Och så säger han så här: god dag, finns det några snälla barn? Då, alltså jag menar, herre jävlar, så jag har sagt att jag är så jädra, jag är inte gammal, men jag är fan inget barn alltså. Ja, så kan man säga så här med sin pipigaste röst: ja, det finns det snälla tomten. För annat blir han skitsned. Förra år så sa jag det och sa så här: farsan, vad fan har du på den löjliga masken? För då nitar han till mig, så jag vågar fan inte säga det här året. Det är inte detta sen förra året och förra. Då får man sitta där ena. Och Ramona, vet du, hon börjar lipa när tomten kommer. Ja, det är ett sånt kaos på våran jular. Så jag fattar fan ingenting. Alla lipar, eller så slår de varandra på käften. Och sen ska vi dansa runt granen, och då ska alltså alltid farmor vara med björnen sover, för hon ska vara björnen med sin rullstol. Så ska vi gå och säga björnen sover runt hennes rullstol. Sen ska hon jaga oss runt hela jävla granen. Då, vi är klara kanske vid 2-tiden. Då har farsan fått granen över sig. Allt är bara fullkomligt kaos. Morsan är förbannad för att vi inte har ätit upp skinkan, för hon köper alltid bara en halv skinka för att det råd med en hel. Då är den blivit torr, säger hon. Jag säger, den där blir fan inte torr på julafton. Det blir liksom, jag blir så förbannad. Sen kommer då när man ska vidare i hela vägen och såna här grejer, va? Och det bara är ett fullkomligt värdelöst alltihopa. Och jag bara säger en sak till er allihopa, att i härmed säger jag att bojkotta julafton. Detta är en låt som ni får höra här, och Ronny Jönsson är tillbaka. Det vill säga jag som är programledare för dessa underbara program, Ronny Jönsson Show, är tillbaka på onsdag med The Grand Finale i Ronny Jönsson Show. Och det vi hör på slutet här är Kiss. Lyssna på mig nästa på onsdag. Då är Ronny Jönsson Show tillbaka! Jag tycker ni ska sluta med detta larviga, för hallå, Göteborg är bra som det är. Och sen de här konstiga grejerna ni har för er, det verkar ju som ni var rena lekstugan ni har där. Så se till att det blir ett riktigt program igen.
Ja, äntligen ett ord i rättan tid. So die.